Ja men hej, välkomna till Lofoten. En ögrupp ute i Norska havet, Atlanten. I höjd med Narvik och Kiruna. Sträcker sig de här öarna ute i havet. Och jag är här för att jag ska göra en sån här through hike. Så gå från ganska långt, nästan hela vägen ut på västra sidan. Sen ska jag leta mig från Moskenes ända bort till Svolvær på den östraste av de stora huvudöarna. Jag stack från Stockholm i morse klockan 7. Jag flög via Oslo till Bodø. Så sprang ner till hamnen och så tog jag en färja på ungefär 4 timmar och åka över till Moskenes åkte jag då. Så jag kom väl hit vid 6:30-tiden. Och sen har jag vandrat upp mot Munken, ett berg som heter här. Första ordentliga stigningen nu ska jag försöka hitta. Det är inte helt självklart var stigarna går här. Men det ska ut på kartan så man ska snirklas upp lite. Försöker vi göra det. Så fram och tillbaka. Ska upp till en sjö här som ligger en bit upp. Jag ska vara ute i ungefär 10 dagar. Om man räknar dagen jag kommer och dagen jag åker. Så det är ungefär 16 mil ser det ut som på kartan. Då ska jag åka en liten bit båt också. Och så måste jag ta en buss några kilometer för att en tunnel som man inte får gå i. Man måste passera mellan 2 av de här öarna. Det blir lite sent här. Men ja, solen är uppe dygnet runt nu, så att det är midnattssol, så att det är inte mörkt. Oj, oj. Var en ordentlig stigning upp hit. Nu är det lite lättgånget igen. Ta här så att jag knatar väl på. Jakten på den optimala tältplatsen. Vi har lite vatten, lite utsikt. Ja, det är lite läckert. Nu kommer jag upp så pass högt så att se solen kommer fram bakom berget drar framåt. Hit. Klockan 10:30. Här då kanske. Här får bli någonstans. Det duger åt mig. Lofoten, det är ju hav och berg. Att bergen sticker rakt upp ur havet kan man säga. Och det har mycket hög skulle jag säga, fantasypotential här. Det är spegelblank sjö. Det ligger kvar lite färg på toppen. Solen fortfarande sista strålarna. 11:30 på kvällen. Så strålarna, den vänder väl upp snart, kommer tillbaka. Den går ju inte ner, försvinner på andra sidan berget här. Och bergen och så har du vattenfallen som kastar sig ner här. Nu lagar jag lite biff med bearnaisesås här. Blåbands biff med bearnaisesås. Tar en liten kåsa vin. Det är fredag kväll idag. Det är 10 juni kan jag nämna också. Så att det är väl inte riktigt högsäsong. Det är inga mygg än så länge, peppar. Vilket jag uppskattar. Jag var lite osäker på om de hade kommit hit, men det är ju ganska långt upp norrut, så att det är snarare snörisk än myggrisk just nu kanske. Får man hoppas. Nej, nu ska vi gå upp med käk. Sen ska jag nog ta och knoppa lite ganska snart. Det är en lång dag. Jag kryper ner och ligger och spanar ut över Norska havet. Det är en helt okej utsikt faktiskt för ett litet fredagsmys. Och så känner jag att det är en lång dag. Klockan är 11:15 faktiskt på natten. Godnatt. God morgon. Det regnar. Nästa tydliga stopp är en liten färja imorgon klockan 11:20.
10-12 kilometer dit. Ta ett ölkorv så länge. Bra energi. Det har slutat regna, men det är onekligen lite gråare idag. Det har ju en majestätisk storhet över sig det också. Det här landskapet. Så att, gå vidare. Se hur det är med topparna. Om de är insnärjda i moln, då blir det kanske man planerar lite annorlunda. Nu kör vi! Man fryser inte när man klättrar upp för så här i alla fall. Och det är väldigt fin utsikt fortfarande. Man vänder sig om och tittar mot havet och Moskenäs bakom. Så vi kommer över berget här och ser vad som finns på andra sidan. Det är spännande. Ska plana ut. Det är riktigt landskap. Gulligt. Det är deras usp. Munkebo. Här vill man inte halka. Jag tänkte nog gå upp på Munken. Jag tror det blir kul. Sen och brantar ut nerifrån. Sista biten upp då på toppen tror jag. Så, vi var toppen. Nu är det berg åt alla håll och hav och berg och hav. Det är väldigt, väldigt fint. Första ordentliga toppen med överblick åt alla håll som jag är uppe på här i Lofoten. Det är, jag får fylla på med adjektiv, men det är magiskt verkligen. Vassa höga toppar är det. Alltså issjöar, vattenfall, branta stup, dramatiska dalar. Lite grönt på sina håll ändå, det är klart. Det ska ju vara det, Golfströmmen och sådär, att det inte är jättekallt. Men här uppe så ligger i alla fall snön kvar fortfarande. Ja, riktigt häftigt. Så bär av ner igen då från Munken. Först passera Norska turistföreningens stuga, Munkebo. Så tar man upp genom ett pass. Härifrån ser det lite dramatiskt ut, men det kan säkert gå bra. På väg ner här och ser tydligt här hur jag ska ta mig sen. Det ska bli lite spännande. Jag ska reta mig mellan de här två sjöarna som ligger här. Sen på något sätt komma över till andra sidan bergen. Det blir spännande. Det blir lite spicy beef casserole with noodles. Wink of kavi.
komma ner mot Munkebo. Och tittade solen framme. Då kastade jag fram min ny grej jag med mig. Jag testar lite nu när jag är ute på så här långtur. Jag tog med en sån här laddare, solladdare. Det är som jag har kopplat till mobilen nu. Så att jag har testat den lite före. Det går inte jättefort, men om man tur och får några soliga dagar så kan den, tror jag, motivera sina 200-250 gram. Så det är 6,5 styrka. Men som prognosen ser ut vet jag inte hur mycket nytta jag kommer ha av den. Men ja. Munkebo. Fint vid en isig sjö. Då ska jag gå längs över bergen längs Tännäsvatten, tror jag det. Mot Vindstad är målet imorgon vid lunch. Ska jag ta en färja där en bit djupare in i floden. Vänster. Sen upp där på sidan av sjön. Nu har jag tagit mig upp på andra sidan sjön från stugan. Jag ska bara passera den här snölägan i branten här bakom mig. Det är lite vinkel på den, men om man har stavar och slår sig fast liksom så jag klarar den där snölägan. Den var lite otäckt om man tänkte på hur det skulle kunna gå om man hade snubblat där. Det har varit mycket upp och ner för, det har inte gått så fort. Så att jag hoppas att det blir lite snällare nu så vi kan bränna några kilometer. Oj, det var snö. Titta va. Nu kommer Forsfjorden här. Och då ser jag nog till Vindstad. Ska se om det är tillräckligt plats för att slå upp ett tält någonstans där. Ja, först ska jag ta mig ner i alla fall. Det är en bit ner. Ganska brant, men här nere fanns det en bra stig. Och inga så här jättestup, så att det känns helt okej i alla fall. Här nere vid Forsfjorden till slut. Tog sin lilla tag. Det var lite stökigt och bökigt och lite brant sådär. Men det gick ju bra till slut. Så klockan hann bli, jag gick iväg en bit också. Det ligger ett kraftverk där nere som låter så. Nu står jag mellan kraftverket och Vattenfall här så kanske hörs. Så ja, Habemusen lägerplats. En av de kanske konstigare som jag har satt upp nu. Den är verkligen på en liten terrass. Men jag har provlegat och la ut liksom stavarna för att titta. På snedden så då ligger man hyfsat jämnt. Så att härligt, klockan hann bli 11-rycket sådär på kvällen. Det har inte gått så jättefort idag. Har det inte, men nu är det ungefär 2 kilometer kvar till där båten ska gå imorgon då. Så att jag hoppas bara att det ska vara lite mer lättgånget framåt, annars kommer min planering bli tuff. Jag har lagt upp dagsetapper och sådär. Ja, vi får se. Imorgon blir båt i alla fall. Det är ju inte så tufft. Det ska vara fint tydligen. Så ja, jag ska äta lite snabbt och sen sova. Ja. Det är lite roligt faktiskt. Utifrån så ser tältet ut som det står snett ner mot vattnet. Men jag hittade liksom en liten terrass som passade just när jag ligger. Hoppas jag inte får äta upp det. Någonting rasar och sådär. Men jag ligger i alla fall väldigt, väldigt bra. Jag kommer sova väldigt, väldigt gott efter idag. Godnatt! Morgon. Idag var det upp lite tidigare. Idag var det väg till färjan. 10 minuter i 9 klockan. Den går 11:30, 2 kilometer. Bör gå.
Men jag vill ha lite marginaler. Som det är lite brätigt. Då ligger molnen lite lägre. Det ser rätt häftigt ut upp mot vattenfallet här. Det har regnat ganska ordentligt under natten, bitvis. Men nu verkar det vara uppehåll, tror jag. Bra. Båten är där. Hoppas vi hinner. Så där, det var Kyrkfjorden. Det var en massa backpackers som gick på mig och jag var den enda som hoppade av här. Hoppas att jag kom rätt. Jo, det gör jag. Vi ska upp i ett pass här. Solen tittar fram lite nu också. Lite fint. Imorgon ska det enligt prognosen som jag såg nu precis. Börjar regna, ska det regna. Det är natt ikväll. Ska det regna 2 dagar. Det blir också härligt kanske. Men... här är mycket uppför. De gillar backar i Norge. Det är ju fjäll också, men... det är väldigt mycket. Men det är mycket utsikt som man får för de höjdmeterna. Så att, fortsatt väldigt fint. Här är Kyrkfjorden. Se vad som kommer på andra sidan berget. Upp på krönet nu. Mer hav. Mer berg. Härligt. Wow. Det var värsta playan här. Nu vill man ju gå och bada lite. Alltså jag ska runt berget här istället. Ska jag ner här så att jag inte tappar alla mina höjdmeter. Sjön. Och sen ska jag upp där. Det går inte så fort idag heller. Den är fin då. Vi har käkat lite. Tagit en kopp kaffe. Luftat fötterna. Och på väg upp igen. På ner upp. På kanten av ska runda Kråkhammartinden tror jag det heter. Som en rätt snäll stig. Som en trappa. Eller ja, snäll. Den går rakt upp. Inte någon terpentinlarm här inte. Jävla steg också. Jaha. Påminner mig gärna om att träna med ben. Nästa bit ser 17 ut av överhäng. Men det ska nog gå bra. Till topps. Skrämla lite men förmånen. Och nu är det lite snällare uppför. Så vi får se vad som är på andra sidan. Oj. Moln. Det var en rejäl klättring. Det tog någon timme och kvart kanske, 20. En liten paus också. Det går inte fort där. Fan, nu tror jag ska ner och sen upp igen.
Ja, men det är fint. Oj, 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 oj. Titta. Och jag skrå här på. Jag har sett vad som heter Markan, tror jag, om jag läser rätt. Ja. Fint. Det går inte så fort. Det är lite fortare i och för sig när man klättrar rakt upp. Nu var det sån där snurra runt moment igen. När det är vackert åt alla håll. Mäktiga... Oj, fel ställe att bli yr på kanske. Nej, men det är mäktiga berg och sjöar åt alla håll och kanter. Vi ska in till den här lilla Ostkrokssjön. Ner till den. Och gå runt den. Nedstigningen var lite, vad Twin Sweden kallar brötig. Brant och blött och lerigt och halt så. De sprang ett ultramaraton för någon eller några veckor sedan eller på. Och vissa partier märks det. Annars är det ju inte träffat en människa här, men ändå så var det rätt upptrampat. Men nu går jag längs med sjön här. Ostbågssjön. Och ska runt till andra sidan. Se hur långt jag kommer idag. Klockan är 6 nu. Jag har gått någon kilometer i timmen här. Så det är så när man går upp och ner. Men selfie var den fin i alla fall. Nu passerar vi Särfjords hytta också. Då är det faktiskt så att det är lite grusväg. Typ 2 kilometer. Det tycker jag att jag har tjänat. Givet hur långsam jag har varit. Så att ta igen lite här. Känns faktiskt helt okej. 2,5 kilometer ungefär. 2,5 kilometer på väg. Jag har inte fått det igår. En halvtimme. Woho! Vum, vum. Jag har tagit av en fårhage, tror jag. Döma av spillning och varningsskyltar. Och nu märks det att det här är en populär väg till ett av Lofotens mer populära platser. Ryten, en klippa ikonisk. De kanske mest instagrammade någonsin. The hills are alive with the sound of music. Så jag ska bara gå förbi. Det kommer regn. Så blev det lite brötigt. Så kom det en skockfår. Men annars går det bra. Men jag bara får köra om här på den. Hej! Klockan 20:10. Det börjar bli lite mört. Kämpa på, nu kommer jag komma nästan ända fram till Ryten här. Ta en liten paus här vid en liten sjö. Upp där, över. Närmar oss havet. Det passar inte. La mer. Åh, där är Ryten. Det är liksom lite skiffe light. Riktigt läckert alltså. Kvarvika, Kvarviksvattnet. Och så Ryten och inte. Sa jag att det var en mäktig plats? Jag skulle ljuga om jag sa att all värk i ben och fötter var som bortblåst när jag såg där, men det är extremt förmildrande där. Så, mitt beachhouse klart. Det regnar lite otäckt så att nu kryper jag in och försöker torka upp saker. Det blir så mormor, känner jag. Men mäktigt ställe, minst sagt. Så att ja, väldigt nöjd med att jag kommer ända hit. Ja, men god morgon från Kvarvika. Här sitter jag och fikar igång dagen med kaffe, lite torkat kött.
Jag såg ut som en stock. Jag tog sommaren då. Det blev lite kraftprov igår. Det känns ju både ben och fötter. För efterhand kanske man borde delat upp den här sträckan på de 2 första dagarna på 3. Men nu är jag här. Det känns kul. Topptur känns ju, om det ser ut så där, lite tveksamt. Man ser nog inte så mycket där uppe bland molnen. Men det är några kilometer innan man måste bestämma sig, så att jag tar mig bort och kollar läget. Mars igen då. Jag vaknade i morse och trodde inte att jag skulle kunna ta ett steg till. Tanke på fötter och ben, men det var riktigt bra. Satte på mig såna här sealskin-strumpor. De är faktiskt torra fötter trots att kängorna är väldigt blöta. Det är fruktansvärt skönt. Fötterna var lite dåligt skick igår kväll. Lite vita och sådär. Nu kör vi på. Tagit mig på en äventyrlig stig här från min strand till nästa strand som ligger lite närmare klippan. Nu går jag över här och sen börjar jag klättra. Så, jag kom upp en bit här. Det är brant. Jag går långsamt. Oj, det är lite halt. Det regnar. Men som vanligt, utsikten är inte att leka med. En sån här jättebrant höjdkurva kvar, tror jag. Sen är det någon form av säkerhetsnivå. Lite klippklättring på det också. Härligt, härligt. Men jag tror att jag ser piken. Hoppas att jag pratar ut sen. Här var det vallkrattat helt plötsligt. Man kommer upp på den här klippavsatsen. Helt plötsligt har man en lång trevlig spång här att gå på. Nice. Då kan man koncentrera sig på att gå på den också kanske. Nu är vägen till Ryten, den går upp bakom mig där. Jag går inte upp dit nu. Det ser lite molnigt ut. Gå upp och stå på en topp utan utsikt. Givet benstatus där. Har kanske gått 2 mil till idag. Så. Det får bli nästa gång. Tyvärr, vad tråkigt. Det ska vara en av de mest ikoniska utsiktsplatserna. Nya krokar, nya vyer. Ser lite mer här. Ska jag snädda lite över ett berg här. Så där är Ryten. Ryten och hytta. Det är en hytta där uppe. Jag ska inte dit, jag ska fortsätta. Dimmorna skingras så visar sig att det var en jättefin utsikt härifrån också. Det är också en stor strand.
Kämpefint verkligen. Här får man tillbaka sina höjdmeter. Härligt! Jag lämnar Moskensöja som jag har gått på. Moskensön, vad heter det? Moskensöja. Vi har 2 broar, de ser rätt häftiga ut. Bro, en bro. Bunkers. Det är lämningar från kriget här. Och på campingsemester till Nordnorge, sa de. Det blir kul, sa de. Ingen som sa att det ska vara så här blött. Ska man kanske räkna med. Ja, vandringen måndag från Kvalvika ut Sandbotten från nationalparken, sen över broarna bort från Moskensöja som jag gått på fram över till Flackstadöja. Det blev en blöt historia. Det var atlantregn från morgon till kväll. Det tilltog på kvällen. Jag har sällan sett så blött regn. Jag gick 15 kilometer väg där. Det gick ganska fort. Så övergick den i en stig. En gammal fiskestig tydligen som hade använts i flera 100 år. Jättefin men blöt. Lite översvämmad. Någon bäck där som det var krävdes akrobattrick för att ta sig över. Och sen slog jag läge på en klippa till slut. Bitvis för nästan stenbumlingar, ska jag säga. Klippblock. För att det var så, alla som jag tror rimliga ställen var väldigt sanka och blöta. Så det regnade så mycket. Och bara lite dragit mig för att gå ur sovsäcken. Det blev ju rätt blött, va. Skaljackan stod väl paj, men inget annat har riktigt stolt pall. Utan skalbyxorna blev blöta. Och i natt har det faktiskt droppat från innertältet också lite grann. Det har torkat upp nu. Det slutade faktiskt regna på morgonen sen. Nu har det torkat upp, så jag har försökt torka grejer här, så det blir eftermiddags och kvällsvandring idag. Jag vandrade upp vidare längs kusten, ganska långt upp. Till Napp slutade. Det blir lite framåt sidan, framåt. Så. Det blir bra. Rätt behaglig stig bitvis här, men det var lite upp och ner och lite lerigt och lite stenigt, men det stora hela jämfört med en del annat som jag har gått så ganska skönt att glida igång dagen på det här. Det var inte så brant, vissa man bara hela på. Man klänger lite mer. Örnen vägen då. Ett landskap.
Här nere ligger Nusfjord då. Det ska vara lite pittoresk by. Jag ska passera. Sen ta sikte på Napp. En annan, lite större by tror jag. Och nu tittar lite här. Nusfjord. Välskött. Idylliskt. Lite åt det turistiga hållet, men nog värt ett besök om man har vägarna förbi. Jag tittade lite snabbt. Fick se lite rester från torkad fisk också. Det är och var kanske ännu mer Lofotens USP. Här med torkad fisk. Säsongsfisket efter den vandrande atlanttorskens grej. Där säger man ju, som man torkar så låter det som att det var därför vikingarna kunde vara ute på sjön så länge och har varit ekonomiskt väldigt viktigt för Lofoten och norra Norge. Man kom hit och fiskade och gör det fortfarande. Så det var ju kul att få se lite. Det är väl inte säsong nu, annars hade det hängt. Har jag sett på bilder så att det hänger en massa fisk. Märker man att det här är välbesökt ställe. Ja, tittops. Titta. Det är skyltat Napp. Lite annat. Härligt. Ja, det känns det att benen har varit på tur i några dagar. De gillar då stigarna rakt upp liksom. Inga knussel med terpentiner och sånt där. Trappmaskin. Vi behöver en sån. Lite Alaska-känsla med granskog nedanför. Ja, eller Dalafjällen. Och så här var det snöklädda berg också. Dimhöljda snöklädda berg. Väldigt fint. Det har varit lite grisigt bitvis. Sten för att det har regnat antagligen. Men så börjar lera sten och vatten. Men annars är det väldigt fin liten stig. Välskyltad. Comparing. Kolla där. Och då menar jag inte att havet dök upp. Det är förstås också väldigt fint. Men blå himmel va? Motivationshöjare. Hej hå. Till Dals/Kusts. Det är inte alltid helt lätt att veta om man ska hitta ner här på såna här ställen. Och det är ganska brant. Alltså tips är att vara försiktig. Hålla utkik efter. Ibland är det något svagt ritat T någonstans. Ibland är det något litet röse som någon vänlig själ har gjort. Kommer havet och kusten igen. Det är raka spåret upp till Napp. Rätt väg. Bra. Vi går längs något som heter Örnhöjden. Örnhöja. Jag tror att det är en havsörnsunge som ropar på mamma där. Jag såg en örn också som flög ut där så att den är väl leta mat. Ägare. Ja, när man kommer runt krön så här så gående på stigen och sen upp för en slänt så ser man bergen i fjärran är inhöljda i moln. Det är mäktigt. Reser sig ur havet. Note to self. Kolla färgen på kartan på sjöarna som du tänkte sova i så att det inte är en havsvik. Det var det här nämligen. Jättefin, men jag hade tänkt ta vatten och så kanske jag tänkt bada. Vill jag inte ha så där mycket salt på mig. Vi ska avstå. Vandringen från Nusfjord upp mot Napp blev lång och lite dramatisk. Man korsar bergen på väg mot kusten på Nappsidan i alla fall av ön. Och då blir det riktigt brutalt alltså bitvis. Kilometerna är rätt kostsamma här.
Och det var inget skämt. Så den stigningen, 200 höjdmeter, men upp på platåer i trånga skrevor. Även ta sig ner är ju riktigt liksom hårt sådär. Så att nu är klockan 2:30 på kvällen, natten. Ja, nu är det dags att sova. Det blev lite sommar i alla fall, men jag hade klockan på 10. Lite, jo, men när man är uppe till 3:30 alltså. Så att nu ska jag skynda mig in till Napp. Det går en buss om 2 timmar och en buss om 3 timmar. Någon av dem ska vi hinna med. Jag trodde först det var väg sista kilometerna. Då kan man ju beräkna tiden lite enklare. Nu är jag lite osäker på om det var det. Kanske bara var en bygata mellan några hus där som jag ser på kartan. Man ska aldrig ta något för givet i den här terrängen alltså. Det tar alltid längre tid än man tror. Men nu kör vi! Pigg och har fått kaffe och grejer. Så att till bys. Vandringen är till Napp här. Sista biten går riktigt bra tror jag. 3 kilometer på en timme snart. Så att hinner nog med den tidiga bussen. Lite det varit någon ravin och klittar ner så där, men annars är det lite, vad säger jag, svenska fjällförhållanden. Vilket är lite skönt som omväxling sådär. Omväxling för nöje. Sen kommer det börs. Jag har löst biljett till appen, Nordland-appen, det var enkelt. Välkomna till Västvågöja då. Det var lite mer lantlig, lite mer jordbruksmark. Några kilometer ut, asfalt ut ur Leknäs. Men nu börjar vägen övergå i skogsväg i alla fall. Ska det bli en stig också, vad det lider. Leknäs, jag vet inte riktigt. Där finns det i alla fall, ja det är som ett litet samhälle. Där finns det alla stora. Det finns det stora matbutiker och allt. Om man inte vill gå self-supported som jag gör. Inte för att hålla upp sargförmågan och sådär. Men annars kan man proviantera väldigt bra där. Det finns restauranger. Det finns Vinmonopolet och lite annat. Nu är det fjällhed lite grann av svenskt manér. Inga livsfarliga stup eller några riktigt vassa toppar. Det känns okej som lite som omväxling. Det är lugnare. Lite knott också. Det känns ju också ett svenskt. Här ligger sjön Store. Jag tror faktiskt jag hade tänkt gå på några kilometer, men jag tittar på kartan nu och då hamnar jag mitt uppe i bergen där. Jag gillar ju att pressa på lite och ha lite marginaler, men jag skulle behöva tillgång till en sjö känner jag. Ett dopp vore välgörande. Så att jag tror att det blir läge vid sjön idag. Ja, sandstrand och grejer. Fick jag använda för glajen också? Ja, nu går jag in i mål. Ah, ja. Jag plockade fram det, jag har burit dem i fickan. De senaste 5 dagarna. Första dagen var det ju sol i och för sig. Ah, ja. Sen har det känts som att det har varit lite gråare. Mycket regn där. Riktigt nice med fin kväll. Laga lite mat, sätta upp ett tält. Bor och bada. Kallt. Kanske är det imorgon. Då ska vi så.
Så, på vandringen då. Torsdag morgon. Dag 7. Jag såg väldigt fint här vid sjön Stora. Jag har tagit ett friskt morgonbad. Vilket kändes välbehövligt och fint. Ja, fast kallt. I fjällsjön här. Och nu ska vi vandra in i bergen. Inte mött en människa sedan jag gick upp i de här bergen. Fjällen. Här ser charmigt ut. Här bor de lokala hoberna tydligen. Jägar- och fiskeföreningen Västeröj. En riktigt fin, mysig liten. Ett flott turmål för stora och små. Ja, men absolut. Jag tar vidare. Mycket upp här. Enda vägen är upp. Jag kommer upp bland molnen nu. Skulle lätta senare idag bli soligt. Alltid roligt att komma runt ett krön och se vad som, wow, finns på andra sidan. Det var jättebra. Det är lite mer spektakulärt än jag trodde på kartan. Det var lite brantare stupmässigt här också. Går vi upp och tar lite säkerhetshöjder. Coolt. Så stigen ringlar sig. Kom bort från stigen lite. Det gick lite fel tror jag. Så att försöker leta mig tillbaka till. Eller jag hamnade på stigen som går till toppen. Så nu ska jag försöka ta mig till kammen här borta. Karlstafen heter berget här som jag nästan var uppe på. 544 meter tror jag bra vet. Väldigt, väldigt fin. I'm repeating myself. Utsikt. Hav och berg. Milsvid utsikt. Nya berg, nya möjligheter. Går på sidan av ett berg som heter Blåtinden tror jag. Ja, de heter lite olika toppar. Men det är bitvis lite svårnavigerat. Just nu går det bra men det är ganska mycket olika stigar och sådär. Så att lite kors och tvärs så att man får hålla koll på kartan så att man kommer rätt. Säger att det påminner mer om lite om svenska fjällen här lite mer. De har ju rastskydd också. Vägvisare. Det är ett rastskydd. 2017. Lite gulligt. Ser det så ut i ett norskt randskydd. Det såg ju ganska mycket ut som våra. Fast oj, vilken fin eldplats. Britsar. Såg och grejer. Norsk flagga också man kan hänga ut. Jag hittade snö. Så här i slutet av juni. Man kunde så slapp nalla på mitt dricksvatten just här. Så kunde jag laga körsbärssås och spagetti. Träffade jag första människan också på när jag gick upp på de här fjällen. Det var en dam som tror hon var fisketillsyningsperson. Man. Ja, tackar vi Slydalheja till lunch och ta sikte på Brattflogan tror jag. Till dopps. Ja, då tackar vi Brattflogan för de 460 härliga höjdmeterna. Med 3 stackar hej. Hej, hej, hej. Det var tuffare än det såg ut på kartan, men lite fint. Försöka hitta ner igen. Jag kan gå upp på nästa topp. Ganska rejält stup helt plötsligt som dök upp här. Ner. Men det finns lite. Snubblat rätt håll. Vet ni, jag skulle behöva gå förbi där. Skulle det funka? Ta lite paus här, lufta fötterna och sitta och titta på andra sidan. Jag ska gå upp på en kam upp i bergen upp på över 500 meters höjd. Jag tror läge där. Det är
Upp på en kam. Sen klättra. Uppe på första säkerhetsnivån. För den första bumlingen. Det är fortfarande 200 meter kvar. Känns nyttigt. Nyttigt liten kvällspromenad. Sådär. Alltså jag ska upp sen då. Man får komma ihåg att vända sig och titta på utsikten lite också. Ja. Rastbilar på fjället kanske 100 meter, 150. Närmar sig. Nu närmar sig toppen här på Dalstuva som det här lilla berget 540 meter heter. Det ska bli väldigt spännande att se om det är en sån hårt käften utsikt som folk säger. Jag har hört och sett fina saker om det på internet så att det blir spännande att se. Häng med! Oj, får man säga. Wow! Nej, men inte. Oj. Ja, det får man säga. Det var... det var en utsikt i världsklass. Verkligen faktiskt. Pressat. Världsklass. Ska jag gå på kammen borta också? Det var makalöst verkligen. Det var häftigt att få vandra så här på kammen. Det var rätt snäll kam ändå, vandringsmässigt. Inte. Men ja, vyerna. Den här bergen är helt fantastiskt. Oj. Nu vill jag mest komma ner klockan 10 på kvällen. Solen skiner, det är jättefint. Nu är jag lite sugen på att komma ner till sjön. Där nere. When mama told me to keep far from these underhanded men, and I'd be white, whiter than the side of a new wet bride. Och är ju frågan om jag ska äta middag eller inte klockan 11:30. Jag borde väl det. Lax. Lax är bra sent på kvällen om någon annan är, tycker jag. Sen är det godnatt. Morgon. Vi får packa ihop det sista här. Sen är det dags att knata ner från berget och ta sig bort över mot Austvåg. Oj, det var sista ön. Ska in i en liten fjord där. Följa en fjord. Bo längst in i den. Sen imorgon är det bara quote on quote att korsa bergen till Svalbard som står på programmet. 1 mil ungefär, men hyfsat många höjdmeter. Det blir lite vilohalvdag idag efter urladdningen igår.
Och det här var ett sånt sällsynt fint ställe. Titta ut över bergen och havet. Havet, det är mulet idag, men det är lite ljus i horisonten, så att det är ett lite säreget ljus. Väldigt vackert. Börjar komma ner till vägen här som går längs vattnet mellan Västbogöj och Östbogöj. Då har jag korsat då fjällen från Leknäs hit till vattnet. Ungefär 3 mil om man mäter från centralen. Jag hoppade av bussen. Det tog mig väl ungefär 2 dagar, 2 dygn i alla fall. 2 övernattningar. Jättefin sträcka tyckte jag. Rent allmänt och extremt fin på slutet. Det förvånar mig lite att det var så väldigt lite folk. Givet de här, skulle jag säga, väldigt höga naturvärdena på slutet. Ja, nu ska jag gå ut till Sundet i alla fall, mellan öarna. Och eventuellt jag har buss där. Några kilometer bara. När husbilarna kör i breddar och man kan undvika det, så är det inte den roligaste att traska på. Men det är 7 kilometer dit, så att kör på! Vi vandrar in längs Olderfjorden. Det hade blivit sommar, det var nästan första gången, känns det som. Kanske var lite i början också. Så var det sol också, men nu var det faktiskt lite varmt också. Jätteidyllisk fjord, djup. Hade sin egen busshållplats. Kändes bra att åka. Kanske tog 8 minuter en timme. Men jag såg att den där vägen var inget kul. Den tunga trafiken och sådär. Nu ska jag gå in till botten av den här fjorden egentligen, tänkte jag. Så att det ska mynna en bäck där. Att det ska kunna vara en bra lägerplats. Djupare in här i fjorden. Tittar upp lite också till höger. Den där bergen ska försöka komma över imorgon. Till Svalbard. Eller till någonstans i närheten i alla fall. Och in ägg till början dagen efter. Det blir ett spännande litet projekt. Se vart man kommer över någonstans. Inte helt självklart. Här kommer gränsen. Gränsen, sjöälv. Och in i älv då. Bro i alla fall. Så. Det är alltid spännande. En åt gången. Ja. Det känns väl rätt stabilt. Fint. Det såg jättefint ut. Här skulle man ju vilja fiska fluga. Ja, det vakar. Någonting vakar. Här finns det något som är någorlunda platt. Nedanför bron. Vatten. Kanske lite insekter och sådär. Kryper in i fältet. Så, här kommer man ner om man vill hämta vatten och tvätta sig. Det blir bra. Ja, men så är den här sista tältnatten. Det börjar ihop sig. Det är bara att klättra över det där berget. Bara. Det löser sig säkert. Enligt guideboken som jag sneglar på lite sådär, så ska det ta 7 timmar över berget.
Det var ju på andra hållet. Kanske har en inverkan. Ja, vi får ta det för vad det är. Får gå upp i någon form av rimlig tid och bara knata uppåt och försöka hitta en väg över. Det är mål där uppe också dit jag ska. Kunde man ju resa på. Sådär. Det blir kul. Ja men god morgon. Det är lördag morgon. Den 18 juni. Så det är dag nummer 9 sedan jag gick ut från Moskenäs. Idag ska jag på kartan, så är det inte alls långt ut över bergen. Från Olderfjorden över till Svolvar. Men jag vet att andra har haft lite problem här. Och jag tycker mig se på kartan. Både på den stora kartan jag har och i telefonen att det ska finnas en väg upp för berget. Men vi ska se hur det går. Klättrar så sakta upp här. Att säga att det finns en stig är väl lite till att överdriva, men det finns någon form av tänkt linje i alla fall, så att hoppas att det gäller även högre upp. Här ser det björkskog, kärr, uppförsbacke. Man vaknar till och regn. Så, hallå, kul kombo med det sista berget. Oj, lite skönt att få lite överblick. Gå i den här skogen, man ser inte vad man är någonstans. Ser jag har gått genom kärret bort från fjorden och sen upp här. Vi är vidare upp i passet där. Bra grej med berg så här, de ser ju ofta lite mindre branta ut när man kommer närmare. I alla fall den här typen av pass här. Man kan se att ja, men det finns några ställen där man skulle kunna kila sig igenom utan att det är stupbrant. Om det inte är sådana ställen som i Moskenäs där när det var stupbrant precis överallt. Men här tycker jag att det borde gå lite serpentina sig upp. Men kul! Det finns ingen stig vad jag kunde hitta, utan men tar man linjen som är streckad på kartan så får man ganska bra rimliga nivåskillnader. Frågan är hur det ska gå nu. För att nu blir det brantare. Här ska det gå bra. Synd att det har regnat så att det är slippery, men det är inte så lodet som det ser ut nerifrån. Jag tror du kommer klara det. Jag tror vi är över nästa säkerhetsnivå nu. Det bara jag letar sig lite över toppen här. Det var lite brant. Skrämda lite, men man lutar sig framåt och inte tittar ner så gick det rätt okej. Hoppas att jag ska över det sista här. Det är svårt här med stigen kan ju vara under stigen, men den rimligaste vägen kan vara under snön. Jag får klättra upp och titta här. Sjö, berg. Nice. Jag vänder. En strandpromenad här i kratern, eller inte ramla ner i bäcken. Håll upp lite. Lättgånget efter att ha klättrat hela dagen. Där är jag farligt att säga. Jinx. Nästan lite snöblind där. Coolt ställe. Så kommer en till fin sjö. Västra Nockvattnet. Härligt. Lite mer strandpromenad. Det är isigt ut på strandpromenaden. Det är fint.
Här nere ligger kabelvång. Det ligger Svalbard bara bakom. Bakom kullen där. Väg ner mot Storkungsvattnet. Jo, man repellerar ner med för rep, bokstavligt talat. Repellerar ner. Ja, det finns alltid en ny nivå, ett nytt level. Så här såg det ju inte alls ut på Airbnb. Nu tror jag går vidare så det tar ett ställe. Ja, det var på stora hela lite mer krävande nedstigning än vad jag hade sett på kartan. Bitvis beror lite på också att det regnar och är halt. Nere vid Storkungsvattnet. Oj, här var det lite mer lättgånget. Vroom, vroom. Låg ett vindskydd nere vid sjön. Jag lånar lite för torka upp mig. Ja, vilket härligt sätt att avsluta det här äventyret på. Med att sitta framför en eld en hel kväll. Det hade jag inte räknat med riktigt. Det är den 9:e dagen idag. Kom ut förra fredagen. Jag vet inte hur jag ska sammanfatta det. Jag gissar att det är lite som en blandning mellan Sarek och Alperna. Det är ju alpin vandring alltså bitvis. Det känns som att man klättrar upp för en jäkla vägg. Så att första dagarna blev som en chock för benen, för benmusklerna var helt slut sen. Jag kanske har tränat lite mer ben. Och då är inte jag någon jättedålig koll, trodde jag. Men det man köper sig genom den här vandringen är ju de fantastiska vyerna. Det är ju helt magiskt verkligen. Och, så jag tycker att det stod sen då. Jag är glad att jag tog mig hela vägen. Och fick se så mycket. Vackert och fint och sådär. Men det är en del ställen där jag är väldigt glad över att jag inte hade mina barn med mig. När man ändå rör sig på rätt riskabla platser. Det är ganska bra på sina håll. När mer är söta med lite mer turisttäta. Så sätter de upp rep och kedjor. Och man kan liksom fira sig ner och repellera och sådär. Men sen är det också liksom, slidar man ner på vissa ställen så då kan man fundera vad som händer om man råkar ramla och fortsätter ramla. Då är det ganska långt ner till marken ibland. Det ska man inte göra. Då får man vara väldigt, väldigt försiktig. Ja, nej men ett fantastiskt privilegium att få komma iväg. Och jag är väldigt glad över att min familj kände att de kunde släppa iväg mig. Så att jag kunde få det här och göra den här resan. Det kommer jag sent att glömma. Sista 6-7 kilometerna in till stan, till färjan. Det var flera personer som sprang förbi igår. Det kan man inte springa så fort. Sprungit en del led själv, men den här typen av led är inte jättesnabb på.